till dagens föreläsning i serien Lunch med Linné och hans vetenskaper. Det är Linnés Uppsala som under våren har bjudit in sju föredragshållare som i sin forskning eller sitt arbete på något sätt har följt i Linnés fotspår. Lunchföredragen är cirka 30 minuter långa och de hålls på onsdagar ända fram till den 26 maj. Och värd för dagens föredrag är Svenska Linnésällskapet och Uppsala linneanska trädgårdar. Jag heter Anna Konvicka och är också anställd av Uppsala linneanska trädgårdar. Och det är jag som kommer leda er igenom den här föreläsningsserien. De här föreläsningarna sänds online och på Facebook. Och ni som lyssnar på det här föredraget kommer också att kunna ställa era frågor till föredragshållaren. Och vi gör allt vad vi kan för att kunna besvara så många som möjligt av dessa i slutet av sändningen. Och ni kan också se det här föredraget via SLU Play och i efterhand också på Youtube. Idag ska jag få hälsa välkommen till Erik Hamberg som är lärdomshistoriker och också sekreterare i Svenska Linnésällskapet. Och Erik kommer att berätta om hur Linnéträdgården som under 1800-talet hade blivit en vanlig park under åren 1919 till restaurerades av det då nybildade Svenska Linné-sällskapet och med omfattande insatser så fick ju den här trädgården utseende som den hade under Linnés tid och är idag ett av Uppsalas mest uppskattade och populära besöksmål. Så hjärtligt välkommen Erik till detta. Tack ska du ha. Mm. Den gröna oas som vi idag känner som Linnéträdgården i Uppsala. Den skapades ursprungligen av Olof Rudbeck den äldre. Det var vi i mitten av 1650-talet. Här ordnades en betydande botanisk trädgård för universitetet med ett stort antal växter. Enbart från Holland importerades ungefär 800 växter. Till stor del var det lökväxter. Ett uppvärmt så kallat pomeranshus uppfördes också för att vi inte förvara ömtåligare växter. År 1685 uppgick antalet växter till 1800 och det var ett imponerande antal även med internationella mått mätt. Odlingarna i trädgården skadades dock allvarligt samman med den stora stadsbranden i Uppsala som ägde rum i maj 1702 och det krävde nyplanteringar. Men pengar saknades till att helt återställa den blomsterprakt som hade varit. Under sonen Olof Rudbeck den yngres tid innehöll trädgården därför färre växter än tidigare och dessutom blev trädgården under årens lopp allt mer försummad. Rudbeck den yngre, han blev nämligen med åren mer intresserad av språkforskning än botanik. Hösten 1728 kom den unge Carl von Linné till Uppsala och skrevs in som student. Under våren och sommaren 1729 besökte han trädgården för att se närmare på växterna men han fann då att den var i mindre gott skick. Antalet växter har beräknats till ungefär 300 vid den tidpunkten, alltså ganska få. I början av 1740-talet fick dock Linné som professor möjlighet att med arkitekten Carl Hålemans hjälp omforma trädgården från grunden. Entrén flyttades från den nuvarande Linnégatan till Svartbäcksgatan och ett nytt orangeri uppfördes för odling av mer känsliga och exotiska växter. Här ser vi ju här uppe hur orangeriet är byggt enligt Hålemans plan. Trädgården kom att bli den plats där Linnea sommartid vid sidan av sina exkursioner i Uppsalas omgivningar höll föreläsningar i botanik under drygt tre decennier. De två största kvarteren användes för odling av annuella respektive perenna växter. Det är alltså här och där. Och de var ordnade efter Linneas eget sexualsystem. I anslutning till trädgården hade han också sin tjänstebostad. Och den ser vi här nere som ursprungligen hade uppförts av Olof Rudbeck den äldre 1693. Efter det att Carl von Linné far och son hade gått bort 1778 respektive 1783 kom så småningom trädgården att förfalla och faktiskt helt överges. Trädgårdens belägenhet var heller inte den allra bästa. Marken var sumpig, ibland drabbades den av översvämningar om Fyrisån svämmade över på våren, något som hände ganska ofta. Karl Peter Thunberg, som efterträdde Linné den yngre, önskade därför att universitetets botaniska trädgård skulle få en ny placering. Gustav III förmåddes att donera slottsträdgården till Uppsala universitet och en ny botanisk trädgård började snart också planeras där nedanför slottet. Arbetet inleddes 1787 och vid segelskiftet 1800 hade i princip alla växter flyttats till den nya trädgården. Den gamla trädgården i Svartbäcken den övergavs och där kom det bland annat att odlas köksväxter och potatis. En skotsk vetenskapsman, kemisten och mineralogen Thomas Thomson. han besökte Uppsala 1812 och han fann till sin förfäran och förskräckelse att den berömde Linnés gamla trädgård nu var mer eller mindre övergiven. Dessutom var orangeriet i ett mycket dåligt skick, delvis med utslagna fönsterrutor. Arvet efter Linné hade kunnat sluta där, men så blev det faktiskt inte fallet. Några år senare, 1817, fick Östgöta nation arrendera orangeribyggnaden av universitetet. Där kunde man efter långtgående reparationer inrätta sitt nationshus och på så sätt blev Östgöta nation först med att ha ett eget nationshus i Uppsala. Nationen försökte också att i stora drag återskapa trädgården som den hade sett ut under Linnés tid. Platsen kom snart att kallas för Östgöta nationsträdgård. Åren 1831 och 1857 utfördes rensning av dammarna och 1855 tog man bort de granhäckar som fanns kvar sedan Linnés tid, eftersom de var i dåligt skick. Tanken var att ersätta dem med nya granhäckar, men det blev inte av. Östern 1863 lade man dessutom igen den så kallade sjödammen mitt i trädgården. Rabatterna lades därför igen och ett antal parkträd planterades samtidigt som nya trädgårdsgångar anlades. Östgöta fanns sedan kvar i orangeriet fram till 1885 då man kunde flytta in i ett nybyggt betydligt större och mer ändamålsenligt nationshus vid Trädgårdsgatan. Här ser vi de stora träd som fanns där. Bilden är sannolikt från 1860-talets mitt. Jag har ytterligare en bild också som jag tänkte visa och det är den här. Här ser man personerna, det syns säkert inte i bild ordentligt, men personerna som står här är studenter med studentmössor och i händerna håller de krocketklubbor. Så man spelade krocket på planen framför orangeriet. Sedan Östergötland nation hade flyttat ut så kom nu orangeriet att under ett decennium användas för universitetets slöjdskola. Av en tidningsartikel från september 1886 framgår det att fyra hyvelbänkar och två svarvstolar hade ställts upp i byggnaden. Verksamheten leddes av snickarmästaren Carl-Otto Rydelius. Han undervisade i snickeri, svarvning, träsnideri och glödritning. Linnés gamla bostad, det nuvarande Linnémuseet, var sedan 1806 och fram till början av 1930-talet tjänstebostad för director musices, det vill säga universitetets kapellmästare. De sista 20 åren var det Hugo Alvén som bodde där. Mellan åren 1902 och 1911, innan Alvén flyttade in, fanns där även universitetets samlingar av egyptiska föremål det så kallade Victoriamuseet för egyptiska fornsaker, beläget en trappa upp i huset. I orangeriet förvarades samtidigt andra museiföremål. 1857 hade Uppsala universitet fått en första donation av fornnordiska föremål och snart utökade samlingarna med ytterligare gåvor av samma slag. Till en början visades de här samlingarna i Gustavianum men från 1870 fanns det de i det närbeläggda så kallade Ekelmanska huset och därefter Linnéträdgårdens orangeri, där Museet för nordiska fonsaker inrättades 1897. Samtidigt sattes nio runstenar upp runt grusplanen framför orangeriet. Och vad Linné hade tyckt om det här, det kan vi bara gissa oss till. De här runstenarna hade under tidernas lopp hittats antingen i Uppsala eller runt om i Uppland och de stod sedan kvar i Linnéträdgården ända fram till våren 1922 då Svenska Linnésällskapet samband med renoveringen av trädgården såg till att runstenarna flyttades därifrån. Här ser man då ett, ett foto från cirka 1902. Här står Museet för nordiska fornsaker och vi känner ju igen byggnaden som orangeriet och framför står då en sten som kallas för Örbystenen. Och Idag så hittar vi Örbystenen utanför Gustavianum istället. Det var alltså som sagt var nio, nio runstenar som stod där och fem av runstenarna finns idag i Universitetsparken utanför Gustav Janum, som där. De övriga fyra som hade hittats i grunden till Uppsala domkyrka 1866 finns numera uppställda utanför domkyrkans kor. Museet för nordiska fornsaker blev sedan kvar i orangeriet fram till 1921 då samlingarna återfördes till Gustavion. De första större, Linnéjubileet, hölls 1878 när hundra år hade gått sedan Carl von Linné avlidit. Nästa Linnéjubileum när 200-årsdagen av Linnés födelse uppmärksammades 1907. Det skulle bli betydligt mer omfattande. Inför det här jubileet tog botanisten Rutger Sernander 1905 initiativ till en enklare återställning av Linnéträdgården på så sätt att trädgårdsgångarna togs upp igen och dammarnas konturer märktes ut med blomsterrabatter. Allt för att erinra om Hålemans ursprungliga plan för trädgården. Den här handritade kartan visar hur det såg ut under den tiden som eh, de här runstenarna var uppställda i Linnéträdgården framför Museet för nordiska fornsaker. Bilden visar små upphöjningar här i gräsmattan och, det, och där till exempel. Och, där och, där. och Det är alltså runstenar. Så att, sannolikt så är den här kartan från ungefär 1905. 1907 kunde man alltså fira att det gått 200 år sedan Carl von Linné föddes. Vid det här jubileet, som under flera dagar firades ordentligt och grundligt i Uppsala, så fanns det inte några tankar om ett svenskt Linné-sällskap. Men intresset för Linné det var starkt tilltagande, inte minst tack vare all den linné litteratur som publicerades inför och i samband med det här jubileet. 1903 publicerade Tore Magnus Fries sin betydelsefulla Linnébiografi i två band. Under jubileumsåret 1907 gav även Uppsala universitet ut ett flertal publikationer. Det kom att bli hovtandläkaren Elof Förberg i Djursholm som tog initiativet till ett Linnésällskap. Det var också han som sammankallade ett antal intresserade till ett första möte på Linnés Hammarby. Förberg var en stor beundrare av Linné och han hade ett betydande bibliotek med stort sett alla skrifter av och om Linné. De personer som Elof Förberg kallade till mötet på Linnés Hammarby den 23 maj 1917 på 210-årsdagen av Linnés födelse, det var botanisten Ernst Almqvist, skriftställaren Carl Forsstrand, botanisten Robert Fries, läkaren och medicinhistorikern Olle Hult överläkaren Ernst Hultgren, alla kom de från Stockholm, samt från Uppsala första bibliotekarien och bibliotekets chef, snart, Marcus Hult. Ska vi se, så där ska vi ha det. Botanisten Oskar Juel, växtbiologen Rutger Schenander samt linnetlingen och sociologen Tyko Tullberg. Det blev också Tullberg som valdes till Linnésällskapets första ordförande. Själv åtog sig förberedda att ta hand om ekonomin. I samband med det konstituerande mötet framlade Förberg de grundläggande mål som han ansåg att det nya sällskapet skulle ha för ögonen, nämligen att sprida kunskap om Carl von Linné och hans verk samt att väcka och underhålla intresset och även vad han kallade för för vårt lands största naturvetenskapliga minne. Formuleringen visar att Förberg tillhörde den rätt, stor rätt stora grupp av Linnéintresserade i Sverige som vid den här tiden såg honom i ett romantiskt och fosterländskt skimmer som den store blomsterkungen. Denna folkliga uppfattning var ganska spridd, men nog inte lika starkt uttalad hos de många naturvetenskapsmän och akademiker som efterhand anslöt sig till sällskapet. Flera av dessa hade ett mer ämnesrelaterat och vetenskapshistoriskt intresse för Linnés mångfacetterade verksamhet. De som lockades att bli medlemmar Det var inte bara botanister utan även zoologer, läkare, biologer, mineraloger, geologer och inte minst en stor grupp av kulturhistoriskt intresserade personer över hela Sverige. Förberg var också duktig på att värva förmögna privatpersoner som medlemmar. Med deras bidrag fick man en solid ekonomisk bas. Förberg menade att sällskapet skulle verka för de uppställda målen genom att publicera skrifter av och om Linné och hans lärjungar och att från nya infallsvinklar belysa hans person, liv och hans verksamhet. Vidare att upprätta en förteckning över alla kända Linné-minnen. och att söka skapa ett så fullständigt Linnébibliotek som möjligt som skulle förvaras i det blivande Linné-museet. Och att i den här byggnaden sammanföra och dessutom bevara sådana föremål som ansågs tillhört Linné och hans hem. Och sen så slutligen att ja, sedan sällskapet återställt den gamla linneanska trädgården i Uppsala i det skick i det befann sig på Linnés tid också sörja för att den skulle underhållas. Styrelsen för Svenska Linnésällskapet beslöt också på ett tidigt stadium att ge ut en årskrift och den första årgången publicerades redan 1918. Genom denna kan verksamheten i sällskapet noga följas redan från de första åren. Inte minst gäller det allt som rör restaureringen av Linné-trädgården. Vid sällskapets första kom som ägde rum på Strandhotell i Stockholm och det var i november 1917. Då höll Rutger Sjönander ett föredrag om den gamla linjanska trädgården och i december samma år så fick han i uppdrag av styrelsen att inkomma ett förslag till restaurering av trädgården. Vid slutet av 1917 kunde sällskapet redan räkna 298 medlemmar ett halvår senare i en skrivelse riktad till det högre akademiska konsistoriet vid Uppsala universitet, daterad 22 juni 1918, meddelades att Linnésällskapet fick tillåtelse av universitetskanslern Karl Schwarz att disponera den linneanska trädgården, men det fanns vissa förbehåll. Underhåll av hus och trädgård samt renhållning skulle bekostas av sällskapet. Och sällskapet skulle också ansvara för övriga pålagor och avgifter som kunde Krävas. Större förändringar av för byggnaden skulle man inte få göra utan universitetets medgivande. Boningshuset skulle inte få disponeras för en Hugo Alvén, universitetets kapellmästare, hade lämnat sin befattning och avflyttat. Samt för det femte att i sällskapets stadiga skulle införas en bestämmelse att som självskriven ledamot av sällskapets styrelse kan ingå den bland Uppsala universitets professorer inom den botaniska ämnesgruppen, som till utses av det större akademiska konsistoriet i Uppsala. Och Det gäller fortfarande idag. När Svenska Linnésällskapet nu fick överta ansvaret för Linnéträdgården var det ett digert projekt som man ställdes inför. Parken som anlades på 1870-talet av Östgöta nation kom att hysa ett flertal stora träd och den ägde bestånd i mer än 40 år, ända fram till dess att Linnés trädgård återskapades under åren 1919-1923. Restaureringen skedde efter Linnés plan och arkitekten Carl Holmans ursprungliga ritningar från 1740-talet. Målet var alltså att försöka återställa trädgården sådan som den framställs i det välkända kopparstick från 1745 som hör till stationen Hortus Upsaliensis. Även om Elof Förberg var den första att påpeka värdet av att söka återställa trädgården efter Hållemans plan, så var det Rutger Sernander som till en början mest entusiastiskt drev frågan. Det var också han som hade legat bakom den uppsnyggning av trädgården som gjordes inför jubileet 1907. Hösten 1918 utsågs andra också till trädgårdens första prefekt. En av dem som stödde projektet mycket varmt var prins Eugen och på ett tidigt stadium, redan i mars 1919, utlovade han Svenska Linnésällskapet ett bidrag på 10 000 kronor som fick användas till trädgårdens återställande. Och det var ett belopp som skulle fördelas på två år. Våren 1919 sattes arbetena igång. Under Senanders ledning planlades arbetet av ett särskilt arbetsutskott som i övrigt bestod av styrelsemedlemmarna Förberg, Marcus Hult och John Åström. En viktig person i sammanhanget var även stadsträdgårdsmästaren Per Boyert. Han adjungerades till styrelsen redan vid det första mötet i april 1919. Inom kort visade sig dock att Senander sina direktiv till arbetsledningen i trädgården inte följde den Hårlemanska planen så särskilt noga. Efter ett extra extrainkallat styrelsemöte som hölls 6 juni 1919, och i vilket Sernander inte kunde deltaga, då beslöts att de pågående arbetena genast skulle upphöra, att Hårlemans plan den skulle följas mer exakt. En temporär men i alla fall övergående kris mellan Sernander och ena sidan och styrelsen med Förberg och den andra sidan uppstod. Senander ville gå mer försiktigt fram för att se den historiska kontinuiteten i trädgården. I våra dagar skulle vi nog kalla honom en för en trädkramare eftersom han ville bevara ett antal av de träd som fanns på platsen. Följden blev att Senander den 5 juli drog sig ur arbetet med trädgården och arbetarna fick nya di direktiv. Oskar Juel fungerade därefter som ordförande i arbetsutskottet fram till slutet av året då han efterträdde som Nils Svedelius. Arbetet med trädgårdens återställande blev omfattande. En viktig fråga var dräneringen och med den lyckades man så väl att man en gång för alla lyckades lösa det ständiga problemet med att trädgården var vattensjuk och ibland blev översvämmad. Fuktskador hade också varit ett återkommande problem för orangeriet som drabbades av mögel och röta. Dammarna i trädgården som fylls igen på 1860-talet kunde nu återställas men det gick inte att få dem att täta på naturlig väg eftersom vattnet rann undan. Det blev därför nödvändigt att istället använda modern teknik och gjuta nya dammar av betong. Och det här arbetet utfördes under 1919. Bilden som visas här som är ett glasplåt som har spruckit, en av de få bilder som finns som visar hur det såg ut när man höll på att gräva som allra bäst. Den här bilden är också intressant därför att som ni ser, här finns runstenar kvar och där ytterligare en tredje. Också orangeriet i bakgrunden. Så alltså, runstenar står fortfarande kvar här medan man gräver. Eh, året 1920 började med att man fällde sådana träd som störde Hårlemans trädgårdsplan. Sen andra hade alltså velat spara en del uppvuxna träd, men eftersom dessa med något undantag inte funnits på Linnés tid och i vissa fall stod i vägen för återställandet av trädgårdskvarteren så togs de bort. De hade hört till 1800-talets parkanläggning. Tillstånd för trädfällningen fick man inhämta från universitetets rentmästare. En person som reagerade på borttagandet av dessa träd det var tonsättaren Hugo Alvén, han som bodde i Linnéhuset. Och han kunde iaktta trädgårdens förvandling ifrån bostaden. Han uppskattade inte alls de förändringar som pågick. Vid en intervju med Alvén i Uppsala Nya Tidning i november 1920 menade han att trädgården nu utsattes för skövling när flera av de vackraste träden sågades ner. Efter en kort tid som medlem under den första tiden lämnade också Hugo Alfvén Svenska Linnésällskapet 1922 eller 1923, lite oklart när. Några träd som sparas nära Alvens bostad togs bort först ett par år in på 1930-talet eftersom det visade sig att de skuggade kvarteret med perenna växter allt för mycket. Under 1920 kunde man också börja med att systematiskt så respektive plantera in växter i de återskapade kvarteren för ettåriga och fleråriga växter. Så småningom kunde man även plantera, planera de mindre kvarteren, det vill säga vårkvarteret och höstkvarteret. Sist ställs det så kallade södra kvarteret och det är grusplanen belägen närmast orangeriet. På sommaren ställde Linné här ut de växter som under vintern fanns inne i orangeriets frigidarium. Arbetet med att återställa dammarna fortsatte man började också planera och plantera nya häckar. I artikeln Linnéträdgården 1920 kunde Nils Vedelius i Sällskapets årsskrift för 1921 redogöra för hur långt man hunnit under det gångna året. När plantor, lökar och fröer sedan skulle anskaffas blev det ett omfattande arbete. Det bestämdes också att låta akademiträdgårdsmästaren Ivan Örtendal texta provisoriska etiketter i form av trästickor till de växter som sattes ut i jorden. Ett och ett halvt år senare påtalade dock Swedelius att de två trästickorna multnar fort och de är varken prydliga eller praktiska. Allmänheten de vill nog ha tydliga etiketter, menar han. Efter att man hade övervägt att införskaffa skyltar av porslin från Tyskland beslöt man att istället använda sig av namnsticker och skiffer och de beställde man från grytyfte skifferverk. Inledningsvis skaffade man 100 exemplar och snart beställdes ytterligare så att man till slut hade 2000 exemplar med sticker. Och De där skulle ju då grundmålas och förses med växternas namn och placeras ut, ett omfattande arbete som man gjorde vintertid. Till utgångspunkt för planteringen i trädgården hade man en sammanställning av alla de växter som funnits där under Linnés tid som nu utarbetades av Juel. Hans förteckning bodde på flera, byggde på flera skrifter och akademiska dissertationer om växter som Linné hade publicerat med början 1753. Till dem hörde en akademisk avhandling som redogjorde för alla de växter som Linné demonstrerat under sina föreläsningar i trädgården under år 1753 och det är den dissertationen som vi ser här på bilden. Den här avhandlingen var för övrigt den allra första skrift som tog upp Linnés binära nomenklatursystem efter det att Species Plantarum kommit ut samma år. Det blev botanikprofessorerna Jubelus och som fick det övergripande ansvaret för anskaffandet av växter. Från hela Sverige och i någon mån även från utlandet skedde otaliga leveranser. Något kunde skickas per post eller med ångbåt, men annars kom det mesta att sändas som fraktgods med järnväg till Uppsala. Det finns till och med fraktgodsetiketter bevarade. En hel del kunde ans också anskaffas på nära håll. Botaniska trädgården i Uppsala kunde leverera såväl frön som ettåriga växter, likaså exemplar av perenner. Därtill kom leverans från Bergianska trädgården i Stockholm, Nordiska fröhandeln i Stockholm, bland annat av lökar och även så planter från Äs trädgård i Julita. De botaniska trädgårdarna i Lund och Göteborg var också behjälpliga med anskaffandet av växter. Genom privatpersoner anskaffades även vilda växter från olika håll. På så sätt kunde till exempel språkforskaren Olof Östergren sända 18 kilo fjällväxter från Abisko som fraktgods med järnväg i början av augusti 1920. Dessutom var överbibliotekarien Marcus Hult en flitig leverantör av växter. Enbart under 1922 kunde han bidra med ett 60-tal växter som han på egen hand hade samlat in på olika håll i Uppland och Västmanland. För det praktiska arbetet i trädgården anställde man eh, Rickard Karlsson. Senare kom han ha efternamnet Ekbo. Han blev trädgårdsförman 1920 och det visade sig vara ett utmärkt val. Han bosatte i den trädgårdsmästarbostad som fanns invid orangeriet och han kom att arbeta i Linnéträdgården i 37 år. Under 1921 kompletterade man med buskar och träd. Längs Linnégatan planterades häxpirea som man så småningom lyckades anskaffa från Drottningholms slottsträdgård. Genom egen fröinsamling kunde man nu också för första gången använda eget frö vid sådd. En kostnadsbesparing blev också att Uppsala stad befriade Linnéträdgården från den vattenavgift som man tidigare fått betala och det gjorde man då från 1921. 1922 så fortsatte man komplettering av beståndet, men sommaren var ganska dålig det året. Det var regnigt, så man fick inte så mycket frö som man hade hoppats. Snart hade man kommit så långt i arbetet att trädgården kunde presenteras för medlemmarna. Vår sammankomst den 27 maj 1923 inleddes i den botaniska trädgården nedanför slottet, där Karl Forsstrand och Marcus Hult höll föredrag i Linneanum. Byggnaden hade invigts 1807 på 100-årsdagen av Carl von Linnés födelse. Forsstrands föredrag handlade om Uppsala på Linnés tid och Hult berättade om Linnélärjungen Per Kalms år som student i Uppsala. Därefter begav sig de församlade från den botaniska trädgården uppe vid slottet ned till den restaurerade Linnéträdgården som nu kunde återinvigas. Detta skedde i samband med att man intog middag i orangeriets stora sal, frigidariet. Professor Robert Fries höll även ett anförande om genom tiderna. Det här var det första tillfället som sällskapets medlemmar kunde samlas i Linnéträdgården och ta dess omvandling i betraktande. Elof Förberg, han fick dock inte uppleva detta. Han avled endast två veckor innan Linnéträdgården återinvigdes. Här ser vi då en bild av Linnéträdgården från 1928. Nästa projekt för Linnésällskapet blev att i orangeriet skapa ett tillfälligt Linnémuseum och det stod färdigt 1924. Först sedan Hugo Alvén flyttat ut ur Linnés gamla hem för att stället bosätta sig i det nyuppförda Musicum kunde det nuvarande Linnémuseet tas i bruk. Det skedde våren 1937 efter två års renoveringsarbeten sedan Alvén flyttat ut. Men det är en helt annan historia. Stort tack Erik, det var verkligen roligt att få höra denna historia och se de här fantastiska fotografierna från förr. Det finns ju så mycket mer man kan lära sig av det och jag tänker framförallt på de här vackra runstenarna mitt i alltihopa. Den här Örbystenen som du nämnde, vad jag förstår så har den en ganska märklig historia. Kan inte du berätta lite mer om den? Ja, det är, det är väl kanske Uppsalas mest kända runsten. Den stod ursprungligen då i Örby i Rasbo på socken. På 1600-talet, vi kanske kan flytta tillbaka till den där bilden så vi kan titta på den istället. Där har vi den. Den stod alltså i Örby i Rasbo på socken. På 1600-talet så flyttades den till historikern Olof Verelius trädgård på Övre Slottsgatan i Uppsala. Han tyckte det kunde vara kul att ha den här stenen där. Men det var även ett annat syfte, det var nämligen för att de studerande skulle kunna se närmare på den. Virelius var ju historiker och han var intresserad av fäderneslandets antikviteter och forna historia, så han tyckte att det kunde vara bra att man kunde studera en runsten på nära håll. En senare vårdare av den här runstenen var professor Olof Celsius den äldre och han placerade den 1726 i sin trädgård och det var på Östra Ågatan. 1867 lånades den här stenen ut till världsutställningen i Paris tillsammans med två andra runstenar. Men när Örbystenen skulle sändas tillbaka, då bades inte bättre än att följa i vattnet i Le hamn. Och där låg stenen i 30 år, faktiskt, till dess att man råkade hitta den i samband med att man muddrade i hamnen. Och stenen den kunde då återbördas till Sverige och 1897 ställdes den upp utanför orangeriet i Linné-trädgården. Efter 25 år flyttades den därifrån och den finns nu i Universitetsparken ovanför Gustav Gustavianum. Det dröjde alltså ända fram till 1922 innan man fick bort stenarna från mm, vad Fascinerande. Och det här med ert uppdrag, då, eller man kan säga, ett mål som Linnésällskapet har haft, det har ju varit att samla ihop föremål som har funnits i Linnés hem. Och hur går man tillväga för att göra detta? Ja, alltså, det här blev en akut fråga redan mm. 1917, på sommaren, bara efter ett par månader. Och det var två linneätlingar, det var systrarna Anna och Gerda Ödman de ville sälja en samling Linnéföremål som de hade ärvt och de begärde hela 100 000 kronor för allt sammans. Men så ingick ju där serviser och det var guld och silverföremål. Det var möbler, textilier, kläder, delar av linneförrådet var det också. Det nygrundade sällskapet de beslöt då att skicka ut drygt 350 teckningslistor till personer som man trodde kunde vara intresserade av att deltaga i en landsomfattande insamling. De som kunde och ville de var generösa och på det här sättet fick man in tillräckligt med pengar för att lösa in systrarna Ödmans Linnéarv. Men det hände också att man fick, in, man fick tillbaka sådana här lister som ingen hade skrivit på och eh, det var ju folk som skrev att de inte hade pengar att eh, skänka. Och eh, För många var det ju säkert så också därför att det var dyrtider och det var Uh, många som hade, hade ont om bröd till och med. Mm. Uh, sen var det också, blev det också så inom kort att man kunde köpa in Linnéföremål efter Linnéättlingen Tyko Tullberg, han som valdes till den första ordförande Han avled 1920. Uh, och sen så var det även sånt som såldes på auktion av hans son Torsten Tullberg som då hade ärvt en del. Men man lyckades få in pengar till det också. Föremålen lagrades tillfälligt på universitetsbiblioteket, men snart kunde man i ordning ställa ett temporärt Linnémuseum i orangeriet, som jag nämnde förut, Sen man hade gjort reparationer. Och här fanns alltså Linnémuseet mellan 1924 och 1937, innan man flyttade in i det nuvarande mm. Linnémuseet, där Carl von Linné en gång hade bott. Mm. Vi får in lite eh, tittarfrågor här. Här kommer en. Har Senander själv skrivit något om sin syn på restaureringen och om behovet av kontinuitet? Eller finns andra belägg för detta? Han anslöt sig ganska snart till eh, styrelsens eh, syn på mm. hur eh, det här skulle göras. Eh, men han har skrivit mycket. Jag sa ju att kallade honom för träkramare. Mm. Han har ju. Han har skrivit mycket, många artiklar som handlar om trädvård och sånt. Det var han intresserad av. Mm. Ja, eh, sist men inte minst då, som jag också tycker är väldigt intressant. Vad gör Linnésällskapet idag? Idag? Mm. Förutom att jag står och håller, mm. försöker hålla föredrag här idag, så, så har vi ju, ordnar vi ju eh, föredrag. Vi ordnar eh, två gånger om året. När det inte är pandemitider så har vi Eh, sammankomster vår och höst då, med föredrag. Vi försöker anordna resor av olika slag till eh, intressanta utflyktsmål och vi ger naturligtvis också fortfarande ut eh, årskriften. De ser ut likadant som den gjorde när den kom ut för första gången för drygt hundra år sedan. Och det är en medlemsförmån. Sen har vi under många år även givit ut små häften med valda avhandlingar. Det är alltså i huvudsakligen så är det Linnéavhandlingar, men det är även en del andra Linnéskrifter eh, som då har översatts från latin och, eh, till svenska. Och eh, idag är det väl 87, 86 eller 87 stycken sådana här som har utkommit. Den här handlar om marsvin, eh, ursprungligen en Linnéavhandling från 1754. De kan jag verkligen varmt rekommendera, de där avhandlingarna. De är oerhört roliga och spännande att läsa. Stort tack, Erik, för detta ja. fina föredrag och för denna givande frågestund. också. Tack till er som har tittat och lyssnat. Nästa föredrag kommer alltså att äga rum den 19 maj. Och Det föredraget heter Det gröna offentliga rummet, från Linné och framåt. Och då kommer ni få lyssna till landskapsarkitekt och lärare och forskare vid SLU, Roger Elli som har forskat och tittat på växtlighet i urbana och historiska miljöer och berätta vidare då om hur just Linné och hans efterföljare har gjort Uppsala till den gröna vackra stad som den faktiskt är idag. Och sen blir det även ett föredrag den 20 maj som är framflyttat från den 28 april. Och då ska ni få träffa Per Alström som är professor i ornitologi vid Uppsala universitet. Och han har gått i Linnes fotspår och ska berätta för oss om kartläggningen om fåglarnas mångfald, men också ge exempel på hur forskning med hjälp av nya verktyg också har avancerat sedan Linnés tid. Och det var allt för denna gång. Stort tack! Välkomna tillbaka!